underbart. Nu ska det dansas. För alla utom dig. Man slänger alla sina flaskor i en låda innan man går in för att vänta lite grann. Ja, helt enkelt. Det var en sak jag inte hade väntat. Fan, ska jag läsa det här? Grejen är ju att jag har Ginosonic i väskan. Ginosonic och flaskglas. Fan, ska jag komma i. Han sa ingenting om väskan nu i och för sig. Men jag tror inte okej. Jag väntar på mitt sällskap som kommer inom en 20 minuter. Då kör jag igen.